krossa ditt hjärta en dag. För många killar och för höga skrik ska driva din älskling iväg. Ärade jurymedlemmar, domaren talar, ni hör honom. Platsen är en kvalmig rättssal. Och domaren, en stel gammal man. En anklagade framför honom, en nattens fjäril, ett gatans barn. Och jag vet, ni har hört det förut. Hennes ögon flackade i nattljuset. Och hon var där när allting hände. Jag känner hennes mor, mina herrar. Hon är ju så god. Och nu jag vet, hon är inte lik henne. Men kunde ha blivit om det inte varit för hålligånget. Röka och gi. Hon var den nattliv på gator och torg. Och stunder i ämnet var på. Varför var stolt och öppnade den undre värld för den enda vi älskar så mycket. Så säg mig, mina herrar, är det rätt att sätta henne i en cell? För när vi drack så lärde vi henne. När hon rökte, varför visade vi henne hur? Så, mina herrar, tycker ni det är rätt att döma? Nu när ni sitter i denna rättssal, så kom ihåg där nere att på varje utslagen kvinna går 100 utslagna män. Och innan ni avlägger er dom för vad denna flicka har gjort, lägg på minnet, en man finns att anklaga. Kanske är han er son. Nu, mina herrar, medlemmar av juryn, nu har ni fått min historia, mitt vittnesmål. Flickan framför er är min egen dotter, som är i er hand. För många parten och för många ras ska krossa ditt hjärta.